Jag heter Göran Lindvall, jag är ledamot av akademin och jag har fått uppgiften att guida oss genom den här kvällen. Först vill jag be om ursäkt för att det är ganska rörigt i en del av huset. Vi håller på att installera en ny hiss och därför är utrymningsvägen, den vanliga spiraltrappan, lite tillstökad. Så när ni går hem så tycker jag ni ska välja att gå ut mot Fredsgatan. Där är det bättre plats. Vi hade trott att vi skulle bli alldeles stormade av folk ikväll. Och därför så har vi prövat att introducera en ny teknik där vi projicerar bilderna också ut över övre trapphallen. Om ni undrar varför det finns bilder där ute också. En annan nyhet som vi genomför ikväll och som vi ändå blir på allvar, det är att det här filmas. Och det direkt sänds över nätet på hemsidan för Slussen plan B. Så det här går ut till en mycket större publik än till er som sitter här. Våra utställningar om Slussen har blivit en formidabel succé. Vi har haft oerhört mycket publik. Utställning med konstnärernas bilder av Slussen slutade i helgen. Och det var packat med folk här i båda dagarna. Och de båda utställningarna med alternativa planer för Slussen pågår till och med söndag. Vi har också nått inte bara en bred allmänhet utan också börjat nå ut till politiker. Sten Nordin och Kersti Hessel, vår landshövding, var här i förra veckan. Och nu i helgen så var det vi över 100 södersossar här på seminarier kring de olika projekten. Och även andra politiska partier har varit här. Och ytterligare flera politiker och nyckelpersoner har synts i vimlet under helgen. Och allt det här trots att pressen tiger om det. Märkligt nog. Och man kan undra över varför det är så att tidningarna inte alls vill tala om Slussen. Man kan undra över om stan har köpt dem till deras tystnad. Vi har genomfört 4 mycket välbesökta föreläsningar i den här serien. Där vi har fått lyssna till 4 mycket kunniga kvinnor som har lotsat oss igenom det här och gett oss massor av kunskaper och idéer om Slussen och vår upplevelse av Slussen. Och ikväll har turen kommit till att presentera de 2 alternativ till Slussens framtid som vi har valt att presentera här på akademin. Det finns förvisso många fler allvarligt menade och seriöst utformade förslag. Bland annat Alexis Pontviks vinnande förslag i den första tävlingen om Slussen för drygt 20 år sedan. Och också det förslag som under senare år har synts mycket i diskussionen och som heter Ny syn på Slussen och som bland annat och kanske framför allt argumenterar för att tunnelbanan ska tas med i den här diskussionen och grävas ner. Vi kommer ikväll ändå att koncentrera oss på de 2 alternativ som vi har ställt ut här. Och jag kommer därför inte att på den tid vi har till förfogande att ge utrymme för att presentera ytterligare alternativ på ett utförligt sätt. En annan utgångspunkt för kvällen är ju att vi har ett läge för stadens förslag Nya Slussen som känns allt mer bekymmersamt och svårt för stan att faktiskt kunna genomföra. Så sent som igår fick vi uppgifter om att Saltsjöbadståget och från Nacka kommer att ha sin slutstation vid Londonviadukten under 6 år. Och därifrån ska resenärerna bussas in till den provisoriska terminalen på en flytande ponton vid Slussen. Det är ju ingenting som riktigt gör att man hejar på Nya Slussen. Men vi har tänkt oss att kvällens diskussion inte mer ska handla om hur det går för stadens förslag, utan vi konstaterar att det ser bekymmersamt ut och att det finns anledning att fundera över vilka bättre alternativ
som finns och som det skulle gå att genomföra. Och det är de alternativen vi ikväll ska få presenterade för oss och så småningom samtala om hur vi tror att de kan platsa in i den fortsatta utvecklingen. Och därmed ska jag lämna ordet till det första alternativet som är Slussbacken, ett näs mellan två vatten. Det är ett förslag som har utarbetats av Mats Elblom, Leif Bolter och Jonas Bolin. Och det är Mats som kommer att inleda och berätta om förslaget. Du får 20 minuter på dig. Tack. Hörs jag? Slussbacken. Sett från Gamla stan mot Södermalm. Det där, det är vad vi ville uppnå. Ett torg mellan Gamla stan och Södermalm och med Södra stadshuset i fonden. Och ser man det från andra hållet, från Södermalm mot Gamla stan, så ter det sig på det här viset. Det är en brygga som sträcker sig från Räntmästarhuset där i fonden upp till Stadsmuseet. Och den bryggan, den täcker över alla de vattenkanaler som finns genom slussen och som måste finnas, enligt vad vi tror, är den förutsättning som man bygger ett nybyggnadsförslag i. Så här ser det ut under kajnivå. I mitten så ser man där själva slusskanalen där båtarna ska slussas. Och på ömse sidor de avtappningskanaler som ska tappa av vattnet ifrån Mälaren när den stiger och på ett okontrollerat sätt som har varit vid några tillfällen och där det är absolut nödvändigt att släppa ut vattnet i Saltsjön. Om det ska ske just här, därom tvistar de lärde, men vi har accepterat det som en förutsättning. Och på den här bilden ser man också längst ner att Nils Erikssonslussen som finns idag och som idag är avtappningskanal, den är också en del av den här, hela den här avtappningen. Man kan säga enkelt uttryckt att med den här förutsättningen så ökar man genomströmningen genom näset med nästan 300%. Alltså det är 3 gånger så mycket vatten som kan strömma igenom där än vad det är idag. Och det kan man jämföra med om man lägger över nuvarande slussens konturer på vårt förslag. Där ser man då i nedre delen av bilden hur Nils Erikssonslussen sammanfaller med vår. Man ser den nuvarande slusskanalen. Och i övrigt så är det vad det nu är, materia, fyllnad, berg kanske på några ställen, som är det nuvarande näset. Och vad som händer då med den här genomströmningen, det är att näset kan man säga i själva verket är försvunnet. Och hur ska man då tolka den förutsättning man har? Ja, staden har ju tolkat det som så att man gör en bro över en ström. Alltså det är som en flod som rinner fram mellan Gamla stan och Södermalm. Men vi menar att vi vill återta näset. Vi vill inte att det ska försvinna, utan vi bygger över det med ett som vi kallar vattenrum. Och de här röda vertikala strecken, de är i själva verket de bågar, de tunna stålbågar som bär den här bryggan och som spänner från den ena kanten av avtappningskanalen närmast Gamla stan till den andra kanten på avtappningskanalen vid Södermalm. Och över det bygger vi denna brygga. De här bågarna bär just den bryggan. Sett från sidan, från en bild från nordost där man ser bort ut mot kanalen, alltså slusskanalens mynning, så ser man de här bågarna med sina ramper på. Och till vänster om den också den byggnader som vi har lagt framför KF-husen, som alltså är både bussterminal och saluhall. Man ser också, här skymtar man att framför saluhallen så ligger en terrass kan man säga, på vilket det står träd. De träden i sin tur har trädkrukor som är de pelare som bär bjälklaget och som också är den arkad innanför vilken
bussterminalen ligger. Och bussterminalen, den ligger alltså på kajnivån. Och det intressanta är att när man kommer då österifrån och ska in till bussterminalen, så åker man in ungefär som den röda pilen nu går och stannar där borta så långt bort, så nära man nu kan, tunnelbanan, och kliver av bussen där. Och då finns det en korridor omedelbart söder om den, som är då inomhuskorridor, men man kan också gå direkt ut emot kajen och ut mot eventuella båtar eller färjor som man gör där. Om man går vidare från det att man har klivit av där och bort, så kan man gå bort mot tunnelbanan som har då sina entréer, dels den befintliga där i änden av perrongerna, och sen den som är en nedgrävd till kajnivå i mitten på perrongerna, den som ligger mitt i tunnelbanehallen som man kliver in från Ryssgården idag. En annan sak som vi har genomfört i det här projektet, det är att Stadsgårdsleden som kommer österifrån, den har vi grävt ner och lagt under kajnivån. Så den går under alltihopa det här, nere på ungefär minus 4 nivån, och kommer sen upp borta vid tunnelbanebron där borta. Den går upp och kommer upp då i Söder Mälarstrands nivå. Det betyder att i vårt förslag här så är hela kajen, kan man säga, på Södermalmssidan, man kan säga att samtliga kajer är helt befriade från biltrafik. En viktig sak dock i sammanhanget är då att de ramper som leder ner från bryggan ner till den här tvärande stadsgårdsleden, de blir mycket längre, och de har då sina uppfarter i form av de här vågformade slingorna som den röda fläcken pekar på just nu. Och så här ser den här nedgrävda leden under alltihopa ut. Man åker ner där borta vid Birkaterminalen till i öster, och så åker man ner under alltihopa och kommer så småningom bort, om du åker västerut så kommer man upp borta vid, under tunnelbanebron där, och kommer upp på Söder Mälarstrand där borta. Vi har dessutom då föreslagit att man ska kunna köra runt, så att man behåller nivån minus 4, och så åker man runt under den där rampen som går upp till Söder Mälarstrand där och så tillbaka. Och det gör, och likadant på den andra sidan också, den andra änden, att man kan helt och hållet trafik, eller slippa rödljus och andra krångligheter när det gäller kopplingen mellan den här leden och de ramper som går upp till bryggans övre del. Ja, så här ser det alltså ut sett i sitt sammanhang. Och där skymtar man också i kanten på den här bilden dels den här genomgående leden, dels också bussterminalens nivå och den ovanpå liggande saluhallen. Här är en sektion tagen i modellen där man ser just leden där med höger respektive vänster delen med den ovanförliggande bussgatan. Om du går upp ett där man stannar med bussarna, och sen så åker man bort, och sen till vänster där den röda fläcken är nu, så ser man hur man kliver där bussarna är, där man kliver på. Och det är alltså en bussterminal av samma typ som den på Liljeholmen, där man helt skiljer busstrafiken och dess nedsmutsade luft ifrån människornas utrymmen. Ovanpå bussterminalen så har vi då föreslagit en saluhall. Och den saluhallen, den i sin tur täcks ju då utav ett glastak som gör att det ska till att börja med vara en byggnad som inte tar så stor volym i sitt sammanhang, för man kan ju inte komma ifrån att den här saluhallen kommer att skymma de två nedre våningarna i KF-husen. Men vi menar då att med en saluhall, om man verkligen kan åstadkomma en sådan i vår tid på samma sätt som man en gång i tiden uppfattade begreppet saluhall, nämligen som ett offentligt rum som är övertäckt, så menar vi att vi ändå ger tillbaka till allmänheten och till det allmänna en möjlighet här att skapa ett rum som både är kommers och ett rum att kunna vara i. I Katarinahissens läge, den röda pricken är just nu, där är ett trapphus som förbinder dels den här
saluhallens nivå med torget ovanpå, men också ner till tunnelbanenivån där under. Och där man då kan komma ner i den där punkten, och det betyder att man sen då kan gå vidare in mot tunnelbanan, där man då kommer in under den där bryggan, och där då plötsligt takhöjden ökar till cirka 10 meter och där man får en stor hall utanför tunnelbaneröret, det som går där röda pricken nu vandrar fram. Och där man då kommer att kunna få en hall, vilket det kan både vara kommers, men också naturligtvis man fördelar sig mellan de här olika entréerna. Och man kan nå den här tunnelbanehallen inte bara ifrån bussterminalen, utan också ifrån, om man går till väster till exempel borta vid Riddarfjärden, så kan man komma in den vägen så där. Och det finns också på andra sidan de här böjarna där också en entré. I det här sammanhanget ligger ju också då Saltsjöbanan som en del, så att man kopplar alltså ihop alla de här trafikslagen i den här punkten. Och lite bilder som pekar på hur det här ter sig i sitt sammanhang. Det här är Västersol som faller över bryggan. Man ser också i det här sammanhanget ganska väl hur man kan under bryggan ta sig fram från Räntmästarhuset där borta vid Gamla stan, över en liten bro över Nils Erikssonslussen, vidare fram till till Båtslussen, där vi också har byggt en bro som då höjer sig som ungefär som en venetiansk gångbro över själva slussen, och så sen bort emot det stora trapphus som mynnar i en glasad rund byggnad på själva torget uppe vid Södermalmstorg och Ryssgården kan man säga, men som vi tillsammans vill kalla för Slussbacken. Ett enda torg, alltså ett enda namn, Slussbacken. Är lite närmare bild av detta, hur det ter sig. Och där skymtar ni också till höger nedre delen av bilden den här bron över själva Slusskanalen. Här är det sol från, i den förra bilden var det sol från väster. Här är det sol från öster, så här kan det te sig en tidig morgon när solen skiner över, eller lyser över Saltsjön in emot kvarteret Överkikaren där i fonden. Här ser man ju också tydligt den här fronten som bildas mellan kvarteret Överkikaren och Peder Mündes, alltså det är Götgatans sträckning, och Peder Mündes backe, som är liksom den öppna vinkel som öppnar sig ut emot just Saltsjön och som är så praktfull, och i dess hörn så ligger ju Stadsmuseet och verkligen som en låskloss i sammanhanget. Sen är vi nu uppe i markplanet, och det ser ut, kan man säga, många har sagt det till oss, att det här ser ut som en trafikplan. Har inte ni mera trafik än vad staden har? Men så är det inte, utan vi har försökt behålla samma förutsättningar som stan i det avseendet att det är två körfält i vardera riktningen för vanliga bilar. Och sen är det naturligtvis cykelbanor som är självständiga och gångbanor. Men vi har också lagt till en sak som vi tycker är viktig, nämligen en alldeles självständiga filer för kollektivtrafiken. Och den ligger, om man går uppe vid Ryssgården där uppe, så löper den i den riktning, ja, på det sätt som Leif nu pekar med sin röda punkt. Och det gör att närmast, låt säga, den övre delen av Slussbacken där, alltså nuvarande Ryssgården, så kan man alltså kliva på bussarna direkt ifrån torget, de som är riktgående österut kan man säga, om man då är där borta, och de som går västerut så går man över den där bussgatan och kommer till en perrong som ligger då mellan bussgatan och den vanliga biltrafiken. Det här är lite svårt att förstå, tror jag, så här sett hastigt på, men om man vill verkligen sätta sig in i det här så kan ni ju ta och titta på den folder som vi har gett ut, och i vilket det finns en plan där just den här planen är redovisad och där man noggrant kan, om man vill, försöka förstå hur det där hänger ihop. Vi har alltså varit angelägna om att försöka tala om att vi inte har velat hoppa över några tekniska förutsättningar, utan försökt lösa dem så gott vi har kunnat.
andra sidan tunnelbaneröret, som jag kallar det för, alltså tunnelbanans nuvarande sträckning. Det är också att märka att vi har inte velat ta bort tunnelbanan i sitt nuvarande läge, utan vi behåller den som en förutsättning. Men på andra sidan om den, på västsidan alltså, så har vi då föreslagit att man i det tomrum som finns där mellan tunnelbanetunneln, kan man säga, och kvarteret Överkikaren, så ska man gräva ut och kunna göra lokaler som kompletterar Stadsmuseet. Och man kan då nå dem från samma nivå som Stadsmuseets gård. Och det kan vara till exempel en hörsal, det kan vara seminarierum och annat kring en nedsänkt gård. Och det kan vara utställningslokaler som då mynnar ut i en spets ut emot Riddarfjärden med utsikt över just den. Till höger om där ser man också små kvadratiska byggnader som är en komplettering av Hotell Hilton, som vi har då tyckt att eftersom Hotell Hilton vill ha tillbyggnader, så varför inte erbjuda det och försöka kanske göra den fronten annorlunda än vad den är idag. Här ser man lite grann på den här bilden hur detta ter sig med den första byggnaden där utav på Hiltons tillbyggnad, som då ska försöka likna ungefär de byggnader som står efter Skeppsbron, låt säga, det vill säga individuella byggnader som har någon slags smala gränder emellan sig. Man ser också det där utsiktsfönstret ifrån den nedre utställningshallen, och man ser också den envåninga utställningshall som vi har ställt på torget där uppe och som vi menar kan vara en utställningsbyggnad där allsköns utställningar kan äga rum, men där också naturligtvis det finns kaféer med det underbara läget som det där har, och med också en entré till de här lokalerna som ligger under torgnivån. Här skymtar man också i mitten på bilden den här runda, kan man kalla det för, kommunikationsbyggnaden som man kommer upp med rulltrappor och hissar i och som förbinder de nedre nivåerna med varandra. Den här bilden illustrerar ju också hur de här ramperna förbinder kajnivåerna med varandra, och man ser också där den röda punkten är nu hur leden, Stadsgårdsleden, kommer och åker upp i den övre nivån, och där den röda punkten är nu så ser man den där, de ställen där den gör en sväng runt, och man kan alltså koppla tillbaka i den andra riktningen. Här skymtar man också hur gaven på saluhallen ser ut och vad den för med sig utav att den tar plats naturligtvis i stadsrummet, och för de som tycker att man inte ska kunna ha någon byggnad i vägen ifrån Peder Mynders backe, så kommer naturligtvis det inte att uppfyllas av vårt förslag här. Men vi tror också att det förhållandet att vi erbjuder en plats framför KF-husen här som är till staden given, alltså för alla att vara på, så är det ändå ett bra köp. Här ser du den här, en liten närbild av den här runda kommunikationsbyggnaden, och Leif, du kan väl peka på bussgatan som går runt den och som kommer. Det här är då alltså på Södermalmstorgssidan, och där är vi över på Ryskgårdssidan. Och man kan alltså sitta och vänta i den där byggnaden och dricka kaffe och annat och sen kliva på bussarna. Och ni skymtar också perrongen mellan den vita perrongen, den som skiljer bussgatan ifrån den vanliga trafiken. Ja, det där säger inte så mycket, det bara pekar på hur den här byggnaden är organiserad med sina fyra entréer och sina rulltrappor som kommer upp i mitten. Uppe på torget så har vi också föreslagit att man på tunnelbanestationen ska bygga ett ungdomens hus. Och i nära anslutning till den form som Bengt Lindros en gång i tiden valde, det som kom att kallas för Osten, så har vi då föreslagit en rundad utformning utav det här. Förresten, det intressanta var ju att det ursprungliga mottot för den byggnaden var ju mynningsladdaren. Och den formen tror jag Bengt fick nog den utifrån att det blev en visavi till KF-husets baksida som ju också är rundad, och där det hela till slut såg ut som just en mynningsladdare. Men den där formen med sina cirkulära former, den menar vi kan vara en bra utgångspunkt för att åstadkomma en hörsal för musik, och framförallt då för musik för unga människor.
Här ser man också den här trappan som jag gjort ner till södra stadsmuseets nedre gård. En slags amfiteater som då ska binda ihop stadsmuseet gård med den övre delen, alltså med det som idag kallas för ryskgården, och där vi också har föreslagit att man kanske ska göra någon form av damm med tillhörande skulpturer i. Bakom där uppe som ja, där har vi den, ja, och om du pekar tillbaka på lokalerna där uppe på Ungdomens hus, så finns det alltså på baksidan utav Maria Gränd där också ytterligare lokaler som hör ihop med Ungdomens hus. Om vi återgår till södra stadshuset där, eller till stadsmuseet och dess axel ner till den där nedre gården, så tänker vi oss att den fortsätter sen fram till saluhallens gavel och via Katarina hissen och trapporna ner där mynnar ut i terrassen framför saluhallen mot Saltsjön. Och här slutligen några avslutande bilder som pekar på hur det hela ser ut västerifrån. Vi har i den, ni vet att det finns en, nu är tiden slut ser jag på Göran här, men bara en kort ord om den här cirkusliknande byggnaden som är där i inre delen av Riddarfjärden. Det är ett försök att åstadkomma en mer permanent uppehållsbyggnad i vilket man kan vara och dricka kaffe och äta mat och vad det nu kan vara för någonting. Det var den sista bilden. Tack för dig. Tack. Frågor om detta nu? Ja, längst där nere finns det en fråga. Vi ska se, vi ska få en mic ner till dig. Berätta vad du heter. Tack. Yvonne Blombeck heter jag. Jag är trafikpolitisk talesperson för Miljöpartiet i Stockholms läns landsting. Jag hade ingen möjlighet att vara och lyssna på er klockan 5, så jag kom nu. Jag har såklart fokus på kollektivtrafiken. Det är mitt uppdrag och mitt intresse. Jag är dessutom Värmdöbo. Så terminalen vid Slussen, den angör jag själv varje dag. Jag har lite frågor. Hur ni tänkte er att man skulle gå mellan bussarna och tunnelbanan? Det var inte riktigt tydligt om det är så att det kommer att vara att jag inte behöver korsa några vägar som det är idag, där man behöver korsa alla bussgator för att ta sig fram och tillbaka. Det var lite oklart. Jag undrar också hur ni hade tänkt er att bussarna då ifrån Södermalmssidan skulle komma vidare in mot centrala delarna av stan. Det var inte heller riktigt tydligt. Och min fråga är, vart tog tunnelbanenedgången som idag finns på Södermalmstorg? Vart har den tagit vägen? Och sista frågan är, hur tänker ni er att den utökade trafiken på vatten som Miljöpartiet vill gärna ha, vart ska den få plats? Ja, nu tappade jag mitt headset där som gör att jag måste hålla i den här mikrofonen, och det brukar vara en svårighet för mig eftersom jag ständigt verkar föra den för långt ifrån munnen. Nåja, där ser du, där röda pricken är nu idag, där stannar man om man kommer med buss från Värmdö. Så kliver man av ut i ett helt trafikfritt utrymme, går runt den där böjen och bort till den här stora hallen som jag talar om. Och där kan man gå in antingen där den röda pricken var nyss, går tillbaka där Leif till den där punkten där som är i själva verket de rulltrappor och hissar som idag finns på Slussens tunnelbanestation. Men de är neddragna till kajnivån, alltså det är ytterligare en våning mot vad det är idag. I andra änden däremot, där så är det de befintliga uppgångarna som ju är skäligen egendomliga med trappor som förlänger de här perrongerna och hissar också. Men det har vi alltså behållit, så där kan man alltså komma in på samma sätt som idag. Sen kan man ju komma till de här punkterna från alla möjliga olika håll, och det är helt trafikfritt. Det finns inga bilar där. Den ena frågan du hade ytterligare, nu talar jag så mycket så jag kommer inte ihåg, kanske ta någon annan som du tyckte var viktig. Ja, precis, det är kopplingen, för du ritade så uppe på torget där hur bussarna skulle förflytta sig, ja, från Södermalm och bort emot egentligen Hornstullshållet. Men okay, hur kommer man, om bussarna då ska vidare som trean till exempel idag som går över bron och in emot Gamla stan eller centralen, vart ska de ta vägen? Ja, alltså det är ju så här med den här bryggan, att det kanske jag glömde att säga, att på dess mitt så finns en cirkulationsplats. Alltså det är ju så att trafiken
kan då koppla ihop den ena sidan. Så om man tar, om vi börjar om igen, Leif, där borta på Katarinavägen, så kan man säga att Katarinavägen fortsätter rakt ner mot Skeppsbron. Du går ner så där. Bara rakt ner på det där sättet. Så är trafiken till att börja med där. På Munkbrosidan, som är då riktad åt andra hållet, då kommer man västerifrån så där, så åker man upp runt och upp, ja, fortsätt rakt upp bara. Så kopplas den i första hand ihop med Hornsgatan, om du fortsätter upp så då, upp till Hornsgatan så där. Men mellan de här två trafikriktningarna i bryggans mitt så är det då en cirkulationsplats som gör att om du tar, om du kommer med trean, vilket ju är väldigt enkelt om du kommer österifrån, för då åker du bara liksom bara rakt ner hela, bara fortsätter bara rakt fram så där, rätt ner bara så. Men kommer trean norrifrån och du ska upp till Katarinavägen, då måste du upp dit och så åker man runt på det där sättet och så upp dit och så runt så och så fortsätter man upp på det där sättet. Och likadant är det på den andra sidan, det är symmetriskt. Ytterligare nästa fråga, vad var den egentligen? Båtarna. Båtarna, ja. De ligger ju där framför på kajen. Och de når man ju då direkt utan att behöva korsa några trafikleder och så. Och de båtarna, de har vi ju bara hittat på. Jag vet inte alls vilka nya såna här färjelinjer som kan tänkas komma. Men kommer de så välkomna blir de naturligtvis. Mer frågor? Vi hade någon mer fråga där nere. Tala om vad du heter. Stefan Nilsson heter jag, gruppledare för Miljöpartiet i kommunfullmäktige. Jag har en fråga om, jag tycker ju att det här förslaget är klart intressant. Men jag har en fråga som gäller broarna och bilkapacitet kontra cykelkapacitet. Skulle man inte kunna tänka sig exempelvis att de här två broarna har istället för 3+3 filer var för bilar har en eller två filer var för bilar på sin höjd och sen att man reserverar i princip lika mycket utrymme för cykeltrafik på de här två broarna så att man får en annan fördelning. Tanken är ju ändå ur vår framtidsperspektiv att Stockholm ska ha mindre biltrafik och mer cykeltrafik. Alla partier planerar faktiskt för det nu. Och därför så verkar det rimligt att då se till att det finns väldigt stor cykelkapacitet på de här broarna så att det blir väldigt lätt att ta sig med cykel och också då mindre kapacitet för bilar som stimulerar folk att välja cykel framför bil. Jonas Bolin svarar. Om vi tittar på cykeltrafiken från Nackahållet så går den alltså framför bussterminalen och korsar inga vägar. Och därifrån kan den komma upp och gå parallellt till exempel med tunnelbanebron in mot staden. Eller också kan den komma upp på själva slussbacken på bryggan. Och där är det då en cykelfil på varje sida, idag inritad 4,5 meter bred. Men vår grundläggande tanke är ett lutande torg som har en gemensam ytbeläggning från öst till väst. Och det är inte så att människorna går på vägarna utan bilarna åker på torget. Det innebär att det här torget kan förändras i framtiden 100 år framåt. Vi vet inte hur det ser ut i Stockholm. Ingen av oss vet det. Det kan komma nya fordonslag. Det kan komma 3 dagar som är bilfritt i Stockholm till exempel. Då ska människorna kunna gå på ett torg eller cykla eller kanske använda ett annat fordon. Det finns ju en regel att man bygger ett samhälle för alla. Alla ska ha samma möjlighet att tillgodogöra sig det offentliga rummet. Därför så har vi byggt ett torg med en lutning som gör det möjligt för människor, kanske med någon typ av börda, också kan ta sig fram. Och där det inte är rumsligheter som gör att människor är rädda för att vistas i det offentliga rummet, utan att det är en synlig offentlig plats där människor kan naturligtvis färdas från och till sitt arbete eller till sina vänner eller vart man nu ska, men också där man kan vara, umgås och njuta utav vår stad på en vacker plats. Så i och med att det är ett enda torg så är det otroligt flexibelt i framtiden att variera från en
körfil, ingen körfil, två körfiler filer, eller tre körfiler inklusive kollektivtrafiken. Vi tycker att vi erbjuder en flexibilitet in i framtiden. Tack. Jag vill ändå bara följa upp med och poängtera att detta är, som jag ser det, svagheten med ett väldigt intressant förslag. Att ha så stor bilkapacitet. Och väldigt många miljöintresserade människors vision av Stockholm är mindre biltrafik, bland annat i Miljöpartiet. Och därför är denna delen en akilleshäl. Det skulle behöva vara mer reserverat utrymme för gång och cykel och mindre reserverat mer för utrymme för bil. Och min fråga var, skulle det vara möjligt att ha till exempel på de här två broarna en bilfil i vardera riktningen, alltså fyra bilfiler totalt sett? Det är riktigt. Och du kan se hela den här platsen som en cykelbana eller gångbana. Men det är inte vi som bestämmer hur många bilar som ska åka över den här platsen, utan det är ni. Tack. Jag heter Jan Ostvald och har följt den här debatten länge. Och jag undrar bland annat varför den här sjätte förslaget som jag hade lagt ner tunnelbanan under vatten och kunde göra det möjligt med en gemensam perrong för Gamla stan och Slussen. Och som skulle kunna sänka Södermalmstorg till nivån framför Stadsmuseet. Och dessutom då i det här fallet göra tillgängligheten bättre genom att man kan ha en horisontell bro mellan Slussen och Gamla stan. Det är mycket annat som också har förtigits som var bra i det sjätte förslaget. Och det har kommit helt bort. Jag tycker det är en stor skandal. Om jag sa tidigare så finns det många förslag som har presenterats. Och vi har valt att visa de två vi tyckte var mest intressanta just nu i debatten. Jag har en fråga till Mats och hans kompisar. Det här är ju också ett nybyggnadsförslag och vi har sett utav stans förslag som är ett nybyggnadsförslag att det är förenat med väldigt komplicerade genomförande problem. Kommer ert förslag att vara enklare att genomföra än stans nybyggnadsförslag och i så fall varför? Man kan verkligen fråga sig hur man ska kunna svara på den frågan. Jag har sagt så här lite väldigt enkelt att vi tror att det här förslaget är ungefär lika komplicerat och lika dyrt som stadens förslag exklusive terminalen i berget. Men det är bara en gissning därför att vi har verkligen inte arbetat alls med genomförandeproblematiken. Inte heller på något vis försökt göra någon form av kostnadsanalys. Utan vår huvudinriktning har varit att försöka göra ett så vackert förslag som möjligt. Ett som vi tycker känns som bra stadsbyggnad och bra arkitektur. Det är det som har legat främst för oss. Och jag kan också säga det att till dig som tyckte att det var en skandal att vi inte har tagit bort tunnelbanan här. Att vi har velat arbeta med i huvudsak samma förutsättning som stan har arbetat med. Vi har inte velat hitta på några nya förenklande förutsättningar. Utan vi har tyckt att det har varit viktigt att försöka göra det här, lösa problemet med samma utgångspunkter som staden har gjort för att kunna peka på att om man bygger nytt så behöver det inte se ut som staden har gjort. Det finns andra alternativ. Jag vill upprepa lite grann det att när Mats först började arbeta med det här förslaget och snabbt med Leif med sig i arbetet så var det för att visa att stadens förslag hade brister och att det skulle vara möjligt att genomföra en förändring på den här platsen i Stockholm som skulle vara mer tilltalande. Det var väldigt mycket de arkitektoniska stadsbyggnadsmässiga frågorna som då stod i fokus. Och det var på den grunden som Konstakademin ställde sig bakom det här som ett debattinlägg i för fortsättningen. Och det har det här förslaget väl tjänat som. Jonas vill tillägga något. Jag vill bara göra tillägg till den här frågan från Miljöpartiet om antalet vägar och så vidare. Att det som är markerat i vår modell här och på ritningar är i tre olika gråa kulörer för att
visa de möjliga funktionerna. Men det är inte så vi anser att det ska se ut, utan snarare så här, en gemensam ytbeläggning som är flexibel. Så att vi tänker inte bygga för någon fast trafikkapacitet utan för en flexibel lösning i framtiden. Nu tar vi en fråga till. Ja, mitt namn är Ove Hell och jag är inte politiker. Jag har en fråga om den här saluhallen. Jag tycker den verkar väldigt hög. Kommer inte den att skymma utsikten väldigt mycket? Ifrån Södermalmstorg eller vad man ska kalla det för. Nu är det Leif som svarar. Nu svarar jag. Om vi skulle ta fram bilden på saluhallen kanske. Där ser vi en del utav saluhallen. Den sträcker sig vid Katarina Hissens fot. Finns idag en liten blomsterkiosk och den ligger antagligen på plus 3,5 meter ovanför trottoaren. Vår saluhall här sträcker sig vid den platsen cirka 5 meter upp ovanför marken. Som ni ser så är det ett antal bågar som bär det här glastaket och de bågarna faller undan ganska snabbt ner mot strömmen och stadsgården. Detta gör att vi får ett fantastiskt rum som kan erbjuda, alltså saluhallsfunktionen är en funktion som vi anser, jag tror att det är okontroversiellt, är så naturlig på den här platsen. Här har alltid i Stockholms historia här omkring lossats mat och förnödenheter i alla tider. Och vi tycker att en hamnstad bör ha sin förnämsta saluhall vid hamnen. Vi kan gå till Helsingfors som har en liten saluhall men som betyder mycket för trävnaden där. Vi är övertygade om att den här saluhallen som har en golvyta på 12 000 kvadratmeter, ett fantastiskt rum med utsikt över Stockholm, de vackraste delarna av Stockholm, med en takhöjd invändigt på cirka 10 meter. Ni kan bara föreställa er vilken verksamhet som kan pågå i det rummet. Det vore synd att inte utnyttja den möjligheten som finns för detta. Idag finns ingenting här, nästan ingenting. Bara ett impediment utav glömda ytor. Vi förlorar lite utsikt, det är sant. Det ska vi inte på något sätt försöka förringa. Men vi vinner ett fantastiskt rum. Och naturligtvis, det här är ett idéförslag och något mer än det. Men den här lösningen och den här exakta utformningen och hur man ska hantera utsikten, det kan bearbetas mycket till det bättre om man får jobba vidare med en sån här typ. Tack Leif. Ja. Med dessa säljargument för en saluhall så sätter vi streck för den här presentationen och går vidare till slussen plan B. Och då lämnar jag ordet till Tor Edsjö och Richard Murray. Ni delar på det här på något sätt. Ni själva får styra. Ja, om jag börjar där Mats, Jonas och Leif slutade så kan man säga det att det de gjorde, det var ju att ta fasta på stadens diktat. Inget klöverblad. Och så gjorde de det bästa man kan göra i det läget. Och jag tycker också att det är ett väldigt, väldigt fint förslag. Det finns många saker som kan plockas upp ifrån det förslaget. Riktigt följsamma var de dock inte. De har ju två broar kvar och staden hade bestämt att det skulle vara en bro, en T-korsning. Och det är ju den som sen skapar alla problemen med den överstora bron ner på Skeppsbron. Och sen hade man bestämt sig att man skulle få ut en massa exploateringsintäkter. Och det är det som gör att man får den väldigt höga nivån så långt in mot Gamla stan att man får det här problemet med lutningen ner mot Gamla stan. Med de två problemen
Med de två förutsättningarna så har man låst sitt eget förslag på ett sätt som sen har visat sig väldigt ödesdigert och dåligt. Trafiklösningarna blir dåliga, stadsbilden blir dåliga och sen håller man nu på att köra i väggen när det gäller ekonomin. Så att eftersom man har fått stopp på detaljplanen i mark- och miljödomstolen. Det är det läget som vi i plan B tycker att man borde tänka om. Och den geniala idén som Thor och Lennart Claesson och andra har kläckt, det är ju använd den befintliga detaljplanen och se vad man kan göra med den. Vi är den här gruppen som ni ser här nedanför, en arbetsgrupp som arbetar ideellt. Det finns arkitekter, konstruktörer, trafikplanerare, vattenexperter och faktiskt en ekonom med i detta. Och så har vi referensgrupper som är kopplade till de folk som jobbar med såna här saker i näringslivet, som är vana vid att räkna på hur man bygger och vad det kostar. Och trafikplanerare har vi också med. Men vi kan säga så här, det är fortfarande en utredning. Det är fortfarande en utredningsskiss. Det här är ett förslag som hela tiden håller på att utvecklas. Kan vi säga att det har jobbats på det här i 1,5 år och tankarna har varit igång längre än så. Och arbetet fortskrider. Så den utställning som ni har sett här en del av er i Galleri Öst, den kommer att utvecklas. Det kommer att komma till nya bitar successivt. Stadens förslag, den blev alltså upphävd av mark- och miljödomstolen och vi vet inte om stan kommer att överklaga eller om man tänker sig att förhandla bort det här problemet genom att skänka eller muta Atrium Ljungberg för att lägga sig. Vi vet inte. Men just nu så ser det ödesdigert ut för oss. Så har man tappat gallerian tidigare. Så att de är i en del svårigheter och vi har ännu inte kommit till detaljplanen för bergrummet. Det har ju tillkommit senare. Det här är alltså detaljplanen för... Det här visar utformningen, utsträckningen av det byggområde som staden ska ge sig in på. Och väldigt stora delar av det här ligger under vattennivån, 4 meter under, så att det blir åtskilligt grävande och det blir åtskilligt pumpande. Det som skiljer väsentligen kostnader och genomförande stadens förslag kontra Slussen plan B, det är att Slussen plan B tar fasta på den existerande detaljplanen, utgår ifrån de marknivåer som finns, gräver inte ner några stadsgårdsleder eller gräver inte ner några bussterminaler utan håller sig till den marknivå som finns, de kajer som finns. Det vill säga att det blir väldigt mycket mindre massahantering. Så här ser detaljplanen ut idag och den är väldigt generell, den är väldigt flexibel. Det går att lägga i stort sett vad som helst under den marknivå, den yta som är definierad höjdmässigt. Och det är det som man kan alltså utnyttja. Den här planen den har samma avbördningskapacitet som stadens förslag alltså. Och man gör alltså inga ingrepp i mark eller kajer. Och det gör att det här går fortare att bygga, 4,5 år beräknar vi. Och kostnaden, den kostnadskalkyl som gjorde, den hamnade på 4,5 miljarder. Men vi kan säga att vi justerar den för säkerhets skull till 5 miljarder. Och det ska då jämföras med stadens uppgivna 8 miljarder. Det sa man alltså för 2,5 år sedan och det är fortfarande 8 miljarder och ändå har man lagt till bergrumsterminalen. Så att vi är lite undrande om det verkligen kan stämma. Men vi har utgått ifrån det när vi sen gör en kostnadsjämförelse. Och på det här sättet så kan vi alltså få Slussen att återuppstå i moderniserad gestalt. Det är inte poängen att återskapa Slussen som en kulturhistorisk artefakt. Utan poängen är att det här är en funkisk grej. Det funkar verkligen. Det är mycket bättre funktionellt. Trafiklösningen är mycket bättre. Genomförandet. Istället för att spärra av det här området som stan nu har sagt att de tyvärr måste göra i väldigt stor utsträckning. Så
kan vi hålla trafiken öppen under hela tiden. Innan man börjar så bygger man en ny led för Stadsgårdsleden som man sedan kapslar in. Den kan sedan fungera med trafik under hela byggtiden. Bilden under till vänster visar ett svart område, det är byggområdet. Sen sätter man igång och gräver ut hela det byggområdet. Då har man dessförinnan lagt provisoriska broar runt om. Det är de gula och röda. De gula och röda banorna här. Det skapar ungefär samma trafiklösning som Slussbacken. Det går alltså att köra runt i alla riktningar. Vi behöver alltså inte någon avstängning, någon trafikpropp mitt i stan. Det här är ju en väldigt viktig knutpunkt. Och sen har vi då nederst till höger, där har ni bussterminalen och ser ni att den ligger framför KF-husen. Där har ni Katarinahissen. Katarinahissen, den har vi tänkt att den ska sättas igång i stort sett dag ett. Och här ligger den alltså i ett sånt läge så att det fortfarande är väldigt nära över till tunnelbanan. Och där tar Torvid. Det här är den här provisoriska tunnel eller bussterminalen mera i detalj. Vi ser att det är tre perronger, det kanske behövs fyra som glasövertäckta går fram till en provisorisk gångbro som leder in mot staden och upp till Katarinavägen. Och bakom byggplanket där så ligger den stora byggarbetsplatsen där man kan beskåda bygget ifrån gondolen och Katarinahissen. Saltsjöbadan station, den är flyttad till det ursprungliga stationsläget, ni vet, med det här tegeltornet med trappan. Och det är väl 300 meter, 250 meter ungefär. Och det betyder att stationen kommer lite obekvämare, men det blir också en möjlighet att göra en hiss upp i Katarinavägen, för att där kommer tvåan och trean och de övriga bussarna kommer att fortsätta att gå på Katarinavägen under byggnadstiden. Där blir en tillfällig entréväg till KF-husen. Och Stadsgårdsleden går in, det är ju inte en tunnel utan man kan säga att det är en skyddstak som byggs över Stadsgårdsleden. Nästa. Det som är den som löser många knutar i och problem som finns i slussen, det är just att man kan lägga in ett mellanplan, att detaljplan medger det. Här är plushöjden 10,5, här är den 1,2. Vi har alltså 9,3 meter på oss här att både ta in bussar med fri höjd på 4,5 meter och en rymlig överpassagerarhall som vi kallar det där. Från den överpassagerarhallen kommer man ner till inglasade perronger, en där och en där. Och vi ska se senare att bakom här så ligger en större passagerarhall. Och här har vi Katarinahissen som ni ska se senare. Vi tilldelar en mycket viktig funktion med den här blomsterkiosken som blivit omvandlad till en riktig mötesplats och vertikal kommunikationspunkt. Och i bakgrunden här ser vi, som vi ska också gå in på senare, hur det som nu är Gula gången vallas om till Mälarpassagen i jämn lutning ner mot vattnet här. Och en viktig detalj här är också att vi har lagt in en ramp ner mot Fotografiska här för cyklar och gående. Vi kan ta nästa. Det här är en annat sätt att visa det här. Här har vi bussarna som står utomhus och passagerarna som finns inomhus i inglasade perronger. Också den överpassagerarhallen och Saltsjöpassagen som fortsätter in mot staden. Gamla stan. Det här att bussarna står utomhus är ju väldigt viktigt med tanke på att det tyvärr händer att bussar brinner. Det var ganska många under de senaste två åren har varit ganska många bussbränder och då är det väldigt viktigt att man snabbt kan få ut rökgaser och att man kan komma in med räddningsfordon, att folk kan rädda sig ut till det fria och så vidare. Bussar i instängda rum är inte bra. Här finns det plats som jag tänkt för ett turistcenter. Vi ska se vidare på det. För att det här är ju en av stadens stora turistattraktioner. Ett riktmärke som man kan se från stora delar av stan. Man kan stå på Skansen och se Katarinahissen och säga dit går vi nu och tar man färjan dit. Så att den här ska uppgraderas så att det blir verkligen vara en gång var
Och kanske kan man lägga till en tredje hiss på utsidan av den här stålskelettet så som det var tänkt från början faktiskt, som ni kunde se på utställningen här. De här byggnaderna har visat precis som de ser ut idag, men de kommer naturligtvis så att när de återuppstår så kan man ju ha många idéer om hur de ska utformas. Så nästa. Det här är en bild från över passagerarhallen. Här har vi Skeppsholmen och där är inloppet. Och här går man ner till en av de invändiga hallarna för bussarna. Så nästa. Och då kommer man ner i en hall som ska likna den här som finns i Liljeholmen. Alltså bussarna utomhus, människorna inomhus. Och det här är en annan bild från Saltsjöpassagen och över passagerarhallen. Här kommer den här personen ifrån Blåbodarna här, vilket de hörn, och går bort emot Katarinhejsen som ligger bakom här. Och här ser man glashuset, den som skälpte stadens plan. Och här har man kanske lämpligen en servering. Och det som är intressant, som vi själva blir förvånade över, det är att den här serveringen kan faktiskt ha öppning ut emot den egendomliga lilla runda plats som man nu kommer in i när man har lämnat Blåbodarna. Man går norrifrån. Den här kommer att man kommer att se ut mot den lilla platsen och den får det med en helt annan innebörd. Och den där trappan kan bussförarna komma ner på sina raster och så kan man gå tillbaka. Här har de sitt pausrum nu och det tycker jag de kan fortsätta ha. Kan komma in här. Nästa bild. Det här är ytterligare en bild. Där ser ni trappan upp till Katarinahissens standplan på Katarinavägen. Här ser ni Skeppsholmen. Där går man bort till Blåbodarna. Här är trappan upp från den nedre passagerarhallen och så går det två rulltrappor ner till de två andra perrongerna som vi ska se sen. Nästa. Och det här är Mälarpassagen, för detta Gula gången. Och den breddas till 6 meter och den kan ligga i jämn lutning ner mot en trappa. Här vid Sjöbergsplan blir det kvar en nivåskillnad som man får klara med en dubbelvikt ramp. Men det finns inget problem med att lägga den här i en lämplig lutning mindre än 1:20 och även att lägga in vilplan här. Genom att vinkla den lite så åt väster så kan vi komma förbi den här trånga punkten så det ska gå att klara det rätt bra. Här har ni en av inglasade perrongerna där den andra och de har rulltrappor upp till Mälarpassagen. På det sättet blir ju den här en mer frekventerad än vad den är idag. Och det blir också lokaler på den västra sidan av Mälarpassagen. Jag tar nästa bild. Det här är markplanet eller kajplanet. Här är det samma lösning som Mats visade här. Alltså att där är nuvarande tunnelbaneuppgången och så lägger vi in en ny tunnelbaneuppgång under den som finns idag. Alltså under, och det här är en idé som har funnits med länge i olika projekt. När man kommer ut, ni tänker att när man kommer ut från tunnelbanan och ska gå till bussarna, då kommer ni ut i en hall som sträcker sig hela vägen här. Och man går, här kommer bussarna, anländade bussarna framför allt, och sen så avgående bussar kan ligga här och på de här perrongerna som ligger här. Och 80% av alla trafikrörelser kommer att ligga här intill den här passagerarhallen. Det är bara under högtrafiktid som man behöver använda dem där. Från den här och här ligger ju också Slussengallerian, kan återuppstå här. Och olika serviceanläggningar. Saltsjöbanans perrong, ungefär som Mats visade, har vikts in emot KF-huset. Och på det sättet så får den en väldigt bra tillgång till tunnelbaneuppgången här, precis som i deras förslag också. Och där går trappan upp till den övre passagerarhallen, den som ligger här på överplanet. Här går Södra Järngraven, som det heter, förbi. Och där är Stadsgårdsleden. Kan vi ta nästa? Och det här är mellanplanet. Där är den här passagerarhallen som vi så flera bilder ifrån och som går vidare genom Saltsjöpassagen och Mosvillblåbodarna in mot stan.
Att den där delen är ungefär som idag, fast med en ramp där, plus trapporna kompletteras med en ramp, plus att den breddas till den dubbla bredden, plus att man får en lokal här med utsikt mot Saltsjön och en utblick här mot Saltsjön. Och alltså även en utblick från den här platsen där den nu står sopcontainrar genom den lokalen och ut mot Saltsjön. Och den här delen är en kan man säga, en helt ny yta som har uppstått genom att även här finns det en triangel med ett högt i tak mellan tunnelbanan och Katarinavägens nederdel här. Då kan vi ta nästa. När man kommer upp på gateplanet vid Katarinahissen, då ligger bussarna samlade här ungefär på det sätt som ursprungligen var tänkt, alltså med alla norrgående bussar samlade här, alla södergående bussar samlade här. Och det gör att man, om man kommer från busstationen och ska norrut, så tar man sig upp här. Ska man söderut så tar man sig upp här. Den här är inte färdigutformad, men i princip är det som idag att det finns en möjlighet att gå under Katarinavägen här. Nästa. När det gäller trafiken så har vi, det saknas några bilder här. Jag tror att vi ska ta fram Nej, vi går tillbaka till den. Jag kan säga att jag har faktiskt tappat en bild här. Men när det gäller trafiken här på ytan så är det precis som också Slussbacken talar om, att det är någonting som kommer förändras över tiden. Den minskning av biltrafiken som har varit kommer att fortsätta med säkerhet. Vi har i vårt förslag lagt in någonting som kanske en del tycker är kontroversiellt, alltså att vi har inga särskilda busskörfält inom det här området, utan vi väljer istället att ha den lösning som man har idag har vid Hornstull, alltså att man har busskörfält på de angörande gatorna, och i de bussfälten får biltrafiken lagras upp innanför busskörfälten, så att säga, så att bussarna kommer alltid fram till korsningspunkten. Och så släpper man på biltrafik i den utsträckning som kan vara utan att man därför hindrar biltrafiken, hindrar busstrafiken. Så att Sverker är här och han kanske kan komma fram och svara på frågor sen. Det kommer säkert frågor om detta. Det som blir många nyheter är cykeltrafiken. Vi har lagt till 6 stycken olika länkar. Läs den här länken över med en bro över Stadsgårdsleden upp till Katarinahissen här. Dels en länk på kajplanet över den öppningsbara bron där. Här är för promenadcyklister. Den vanliga som idag som går över rännan finns ju kvar. Men där kan man cykla när man är promenadcyklare. Och promenadcyklare kan även cykla här. Därför att vi har breddat kajerna här runt i Galjonsslussen. Här har vi lagt om cykelbanan så att man cyklar på Skeppsbron. Vi har därför spegelvänt den här stationen för Djurgårdsfärgerna. Så att biljettkiosken ligger där istället. På det sättet får vi utrymme att komma förbi här och vidare. Och nedinlinjen har gått i konkurs så att vi kommer förbi där också, hoppas vi. Sen har vi nya länkar över Karl Johans torg, jag ska återkomma till det senare. Och sen nya länken, att man faktiskt kommer att kunna cykla i den här Mälarpassagen, så att den farliga korsningen som är här, när man en cyklist kommer köra så och blir sneddad av bilisten, kör in i Saltsjöutfarten, de cyklisterna ska innan Saltsjöutfarten komma in på Gula gången eller Mälarpassagen och upp här. Och så har vi möjlighet att lägga in en bro här, vilket kanske kommer visa sig inte vara helt behövligt. Men det är 6 nya länkar. Nästa bild. Det blir rätt mycket nya lokaler, 20 000 kvadratmeter. Det vill säga ungefär som idag, men lite mer än idag. Förutom passagerarytorna. Och jag har redan nämnt på den första bilden där hur vi talade om hur man kan använda lokalerna i samband med Katarinahissen. Men här finns det lokaler som sträcker sig genom 2 plan. Kanske ungdomslokaler, vad vet vi.
Det här blir en fantastisk lokal på nästan 4000 kvadratmeter där det nu står bilar och skrot kan man säga. Den är tom just nu. Den ligger med kontakt mot Saltsjön, Mälaren och Slussen. Och som Leif sa så är ju det här den traditionella infartspunkten för bland annat fisk här. Så att kanske någon blir inspirerad att ha fiskrestaurang och fiskförsäljning här. The Base kan ju komma bak hit, andra klubbar hit. Och sen kommer en nyhet att vi kan minska trafikytan väldigt mycket här på det som kallas Slussplan. Men vi föredrar att kalla allt det här för Karl Johans torg ända fram dit. Här är mycket stor trafik idag genom att den här delvis är stängd. Men i själva verket är det så att när allting fungerar i Slussen så har det tidigare varit 2000 eller 1000 fordon per dygn i båda riktningarna här. Nu har vi gjort om saker och ting så att man kan nöja sig med en enkelriktad körväg här som bara alltså har 500 fordon per dygn, vilket är nästan ingenting i storstadssammanhang. Det vill säga man får ett väldigt fint sammanhängande plats här på Karl Johans torg. Du tar nästa. Ja, det är Söderlägg faktiskt. Den ska du ta resten. Ja, då är vi tillbaka till hur vi löser det här med avbördningen. Och det finns ju alltså redan idag Karl Johans slussen och det finns Nils Erikssons slussen och det finns den nya slussen. Till det läggs Polhems slussen som grävs fram igen. Så att vi utnyttjar den plus två ytterligare kanaler. Då får vi precis samma möjlighet att tappa ut vatten den här vägen. Nu tycker vi att detta är... Jag ska inte säga. Just tycker vi att det kanske är bra att tänka på möjligheter att ta ut vatten från Mälaren på andra håll också, nämligen vid Hammarbyslussen och vid Södertäljeslussen. Södertäljeslussen håller man just nu på och bygger om för att få större fartyg att kunna komma in och ut ur Mälaren. I båda fallen så är det erosionsproblem och så finns det en hel del otäcka saker i de här sedimenten, så att kan man fördela avbördningen på flera platser så tror vi att det är bra. Men det är ingenting som vi lägger in som ett byggnadsprojekt och räknar in i våra kostnader. Kajerna blir oförändrade. De blir något högre än i stadens förslag. För staden behöver sänka kajerna för att få ner den här plattan uppe på där man tänker sig ställa hus. I sin tur för att inte lutningen ner till Skeppsbron ska bli för brant. Då har man sänkt kajerna. Det gör ju att när Saltsjön sen stiger så kommer problemen tidigare för nya slussen än för det här förslaget. Och det gör också, behåller vi alla kajerna så behöver vi heller inte muddra och gräva så förfärligt mycket. Vi sparar väldigt mycket massahantering. Det här är ett försök att visa hur slussen ska genomföras, en tidsplan. Och som sagt, på det hela taget 54 månader eller 4,5 år. Och sen får man alltid räkna med att det kanske tar lite längre tid ändå. Det kanske gör sluss i stadens förslag också. Men det bör gå väsentligt mycket fortare för det är ett mycket enklare bygge. Sammantaget så säger vi alltså att byggtiden är kortare och byggkostnaden, den rena anläggningskostnaden alltså, stannar på 5 miljarder. Medan stan då har sagt 8 miljarder trots att man sen har lagt till bussterminalen i Katarinaberget. Och sen har vi de samhällsekonomiska kostnaderna och då är det bytestider och de här trafikstockningarna. Bytestiderna blir ju mycket bättre i vårt förslag och trafikstockningarna blir väsentligt mycket mindre. Om man ser sammantaget på de här kostnaderna så är det här ett försök att göra en samhällsekonomisk kostnadsjämförelse. Om man bara räknar på rivning och byggande så är alltså stadens förslag inräknat moms och skattefaktorer och sånt där. Det ska behöver ni kanske inte tänka på. Jag räknar så som nationalekonom. Ungefär 3 miljarder dyrare.
Sen kommer de här störningarna för busstrafiken under byggandet, och det finns vissa störningar i Slussen plan B naturligtvis också. Det blir lite längre körvägar, men i stadens förslag så blir de betydligt större. Det här är miljoner kronor och räknat på de närmaste 20 åren, och sen är det diskonterat, det vill säga man räknar fram ett nuvärde med hänsyn till en samhällsekonomisk ränta på 3,5%. Det är andra störningar. Där kommer biltrafiken in, ja, den kommer in nu ovanför där. Och de är också ganska påtagliga för stadens förslag. All trafik stängs ju av över Katarinavägen i minst 4 år. Det går inte att köra från Stadsgården Södermälarstrand upp mot Gamla stan eller från Gamla stan och ner på Stadsgården Södermälarstrand. Så det blir väldigt mycket trafik på Folkungagatan, Götgatan, Söderledstunneln och Hornsgatan. Där kan man nog räkna med att det blir, då har jag bara räknat på hur mycket längre de här körvägarna blir. Och en lite sänkt hastighet, men alla trafikstockningar i övrigt som uppstår med följdverkningar i hela stan har jag inte kunnat räkna på. De här bytena under byggtiden, ja, det blir ju lite längre även i vårt förslag, Slussen plan B alltså. Så att, och räknar man de här bytestiderna så går det på under 4-4,5 år, så blir det faktiskt 1 miljard i längre. Det handlar om minuter, men lägger man ihop de där minuterna till timmar och värderar timmarna till 134 kronor i timmen, vilket Vägverket eller Trafikverket gör när de räknar. Och dessutom kommer du ihåg att det är 135 000 personer som byter här varje dag. Så att det blir pengar. I stadens förslag så är det lite längre gångvägar och då blir det dubbelt så mycket. Drift och underhåll, ja, då har vi varit väldigt snälla och räknat på att den här bussterminalen i Katarinaberget, den kostar bara 10 miljoner mer att driva. Men alltså, det är ju en helt annan sak att driva med fläktar och luftrening och så vidare. Så att det och pumpar dessutom, den ligger ju under vattennivån. Men det har vi räknat väldigt snällt. Värdet av kommersiella lokaler, de är lite större naturligtvis för stadens förslag, för de har större ytor. I alla fall i det förslag som de lanserar. Sen får vi se om de får igenom allt. Medan vi har också vissa kommersiella lokaler. Det är halva intäkten. Men sen kommer den stora skillnaden. Alltså det är de här bytestiderna när de här anläggningarna är klara. Alltså det är alltså gångtider som blir ungefär 3,5 minut längre. Det kanske inte låter så mycket, men de där 135 000 som ska vandra fram och tillbaka där, 7 minuter per dag om man nu färdas fram och tillbaka till jobbet. Det blir inte riktigt en arbetsvecka, men det blir 4 dagar ungefär alltså, som går åt per år. Och räknar man ihop det här under 20 år och så återigen diskonterar detta, så blir det den svindlande summan 9,5 miljarder. Jaha, kan man ju rycka på axlarna åt, men man kan också tänka att det här är sånt som faktiskt spelar roll när man gör alla andra infrastrukturinvesteringar. När Trafikverket räknar på vägar och banor, så räknar man så här. I vårt förslag så är det naturligtvis också en kostnad att byta, men alltså skillnaden är väldigt stor, 5 miljarder ungefär. Tidsförlusterna i bil blir inte så hemskt stora när anläggningen är färdig. Det blir lite större kringfarter med stadens förslag. Och sen är det vissa tidsförluster för de som åker med buss. I vårt fall blir det faktiskt en vinst, därför att vi har den här dubbelriktade bussgatan ända ifrån Londonviadukten och in till bussterminalen. Där vinner man en halv minut i vardera riktning, eller ja, en minut tror jag det var, i vardera riktning. Sen har vi den här långa trappan, ni vet, 11 meter höga trappan. Om de 17 000 människor som går där idag och beräknas öka med 2,5% per år fram till år 2032 då, så det är ett besvär som man räknar med. Dels tar det längre tid, och sen finns det ett besvär som man också räknar med i såna här sammanhang. Så det blir ytterligare en minuspost för stadens förslag på 145 miljoner. Tidsförlusten med cykel är tyvärr inte så stor. Cykelentusiasterna som brukar klaga på det här förslaget att man får stå och vänta vid de här slussöppningarna. Jag har räknat och vi har funnit att det är trots allt, det är inte så många och det är inte så ofta som man tvingas stå där. Så det blir inte så väldigt mycket pengar.
Men det finns en tidsvinst, och det är den där bron som går längs med tunnelbanebron. Om man nu vill ha med den. Vår bro blir färdig lite tidigare, så därför får vi ett lite större värde på det. Lägger man ihop allt detta så handlar det om en kostnad. Det här är ett försök att räkna en samhällsekonomisk kostnad. Alltså. På Slussen plan B kan 13 miljarder och nya Slussen 22,5 miljarder. Ja, ska man bry sig om sånt där eller ska man inte bry sig om sånt där? I alla möjliga andra sammanhang så säger man att man ska bry sig om såna här saker. Det som kanske staden trots allt bryr sig mest om, det är byggkostnaden. Och jag tror att stadens byggkostnad är underskattad här. Det som talar för att Slussenplan blir väsentligt mycket billigare, det är att man rör så väldigt mycket mindre massor. Staden uppger 400 000 kubikmeter som de ska gräva upp, för att de ska ju gå på alla kajerna och de ska gräva ner Stadsgårdsleden med mera. Och det är bara för att bygga Slussen. Sen kommer det till 400 000 kubikmeter inne i Katarinaberget också. Sammanlagt 800 000 kubikmeter. Slussen plan B rör 200 000 kubikmeter. Så att det är en fjärdedel så mycket massor. Och det gör att det här blir väsentligt mycket billigare. Jo, jag tänkte fråga om det här med att bli av med alla de där massorna. Jag har för mig att ni har sagt att ni ska ta det per båt. Är det någon sanning i det? Eller, för det verkar ju rätt begåvat att köra iväg massorna i båt. Ja, alltså man har ju sett hur Bäckholmen har restaurerats. Man har fört bort stora massor där med hjälp av färjor och i det fallet lastbilar på färjorna för vidare transport. Men om hur stor andel som kan gå på färja har vi inte hunnit gå in på ännu. Men våra konstruktörer tycker att det kan vara en väsentlig del. Så listiga borde ju stan också kunna vara med det här läget. Ja, hoppas det. Det är ju det att massor ska tas ut från Katarina garage ska tas upp vid på Katarinavägen. Det är en bit ifrån vattnet. Okej. Okay. Ja, jag har två frågor. Det sägs på stan att i Mälarpassagen har ni alldeles för hög lutning. Och dessutom så har ni höjt marken vid Katarina-hissen. Det här är sånt som man talar om. Jag skulle bara fråga hur det där stämmer med verkligheten. Alltså, för båda de där sakerna har vi oss själva att skylla, kan jag säga. Därför att de första ritningar som vi la ut fanns det siffror som pekade åt det här hållet. Och det var siffror plushöjden som egentligen skulle ligga på våningen över hamnade på våningen under till exempel. Men som jag sa tidigare, när det gäller den här punkten vid Katarina isen där, vi håller plushöjden 10,5 som den är idag och marken 1,2 som idag. Men vi har inte hunnit vara tillräckligt tydliga, kan jag säga. Fler frågor? Här har vi en fråga. Tala om vad du heter. Hej, Bertil Terminus heter jag. Jag har en fråga som ni inte kanske svarar på, för det handlar om stadens förslag. Men jag är lite förvånad över varför de ska göra det här livsfarliga Katarina-garaget för bussarna. Och då undrar jag så där för mig själv om det är så att de behöver de där massorna för att fylla ut Skeppsbron. För det har man ju hört att de ska bredda den med 20 meter. Och kanske för att få lite mer uthyrningsbar yta för restauranger och sånt. Har ni någon aning om hur det förhåller sig med det? Alltså, de där massorna är problem med dem är att de är giftiga. De måste transporteras bort och tvättas först. De är dyra massor. Nej, skämt åsido så tror jag inte att det finns sådana sammanhang. Fler frågor? Här är en fråga. Ja, jag skulle vilja fråga om grundvattnet. Alltså det här nu att man i Katarinaberget och nu då stadens förslag ska spränga sig ner 4,5 meter under vattennivå.
Vi vet ju då att de här pumparna har ni talat om. Ni har pratat om andra problem som Katarina. Men vad händer med stans grundvatten, undrar jag? Och vad händer med grundvattnet där i Katarinaberget? Ja, jag vet inte. Ska jag försöka svara på det? Det är svåra frågor. Nej, men självklart, och det visar alla miljökonsekvensbeskrivningar och allting, att det blir väldigt stora förändringar av grundvattnet när man spränger ut så stora bergrum i Katarinaberget. Det är ju så att Katarinaberget har ju en, det är ju en sprickzon just där, va? Så att det rinner extra mycket vatten där. Så det blir alltså en urlakning. Det blir svårt för växter att klara sig. Det blir sättningar i hus och så på grund av den grundvattensänkningen. Så att det blir en ständig pumpning i det här bussterminalen i berget som måste ske för all framtid. Och det, man föreslår också att det ska ligga under havsvattennivån, alltså på en 5 meter cirka för perrongerna. Men de här pumprummen, de ska ligga 15 meter under havsnivån för att kunna pumpa ut vatten. Jag sa att vi skulle undvika att analysera stans förslag, men här hamnade vi en stund. Har vi några fler frågor på plan B? Det är väl egentligen, Rutger Smith heter jag. Det är väl egentligen inte en fråga enbart på plan B, men vi har sett två förslag som vart och ett är ganska intressant. Min fråga, och jag har inte hunnit tänka igenom den, det är om Slussbacken och plan B skulle hamna i samma säng, skulle det då kunna komma fram någon intressant, funktionell och vacker avkomma av det mötet? Eller är det två olika arter som inte kan producera något? Detta är den fråga vi ska diskutera efter en kort paus. Så jag tror att vi behöver sträcka på benen en liten stund. Kvart får ni på er. Och sen tar vi upp den frågan. Rutger Schmidt ställde frågan, vad blir det för barn om man stoppar de här båda förslagen i samma säng? Jag hade ställt frågan lite annorlunda, nämligen så här, att här har vi två väldigt intressanta förslag, men vi har bara en plats att bygga på. Och hur gör vi då? Jonas vill svara. Ja, tack för frågan. Det som plan B och vi bakom Slussbacken verkligen har gemensamt, det är att vi inte kan acceptera stadens förslag Nya Slussen, som är en förintelse av arkitektur och hållning över hur staden ska byggas och som inte tar hänsyn till människans välbefinnande i det offentliga rummet. Det delar vi helhjärtat till 100%. Och vi är tacksamma för det arbete Plan B gör. Och jag tror att de är tacksamma för det som vi gör också. När vi talar om ekonomi och miljarder så vill jag påpeka att det här handlar om en investering över 100 år. Det är viktigt att tänka att det som ska prioriteras, det är platsen, funktionen och människans förmåga av att njuta över sin stad och sin tid. Det som verkligen skiljer oss åt, det är förhållningssättet till platsen. Till exempel trafiklösningen, där vi vill ha ett torg och inga vägar. Vi vill ha ett torg där människan kan bestämma över sitt liv och där politikerna i framtiden kan bestämma hur många fordon och vilka fordon som kan vistas på detta torg. Vi vill inte utgå från en detaljplan från 1935. Vi vill bygga för framtiden och inte för historien. Vi önskar att när staden äntligen har stoppat sitt förslag på ett eller annat sätt, att det kan tillsättas ett kvalitativt råd som pekar på för- och nackdelar
med dessa olika förslag. Vi vill bygga en vacker plats som är funktionell och för människans välbefinnande. När vi efter denna stora fest som kommer att ske, när slussen, nya slussen stoppas, råkar hamna i säng med plan B, då kommer vi överväga att använda preventivmedel. Tack. Vad svarar plan... De börjar vänslas här. Vad svarar plan B på det här? Är det någon som vill hålla ett brandtal? Jag kan säga att det här, de här 10 personerna som arbetar med plan B är ju inte precis några skönandar, utan vi är teknokrater, lite byråkratiska och praktiska, kan man så säga. Och vi ser nog väldigt mycket till det praktiska här, att det ska vara möjligt att komma igång med det här jobbet någon gång. Och det har ju faktiskt avverkats kanske 15 olika förslag som alla har stupat på några olika sätt. Och vi har en lösning som visar sig fungera och som faktiskt ganska många, inklusive jag, ser stora skönhetsvärden i. Och då vore det rätt praktiskt att gå till väga på det här sättet som vi har slagit. Tack. Det är klart att det framtida jobbet måste innehålla ett ansvarstagande för den konstnärliga gestaltningen, även om det är en rekonstruktion. Det går att begå en väldigt massa misstag också i ett sådant arbete. Där finns det en förutsättning kanske att samarbeta. Om det blir en rekonstruktion och ni som jobbar med det inte tycker att ni har tillräcklig skärpa på det konstnärliga, då finns det resurser att ta av. Martin Rörby. Martin Rörby heter jag. Jag är arkitekturhistoriker och sekreterare i Skönhetsrådet. Och Skönhetsrådet är alltså ett stadens remissorgan som har att granska stadens stadsmiljö ställd i relation till stadens utvecklingsplaner. Och det är ingen hemlighet att Skönhetsrådet har med emfas gjort tummen ner för det förslag som nu staden ändå driver vidare. Vi tycker inte det är en framkomlig väg på något sätt, just med hänvisning till de här, kan man säga, trafiklösningen som ju låser allt annat på ett sätt som skapar betydligt mer problem än det löser frågor. Skönhetsrådet har inte i nuläget på något sätt tagit ställning för eller emot något av de alternativförslag, seriösa alternativförslag som har gjorts. Inte så heller när det gäller Slussbacken eller plan B. Och det vill jag understryka. Vi vilar på hanen, vi håller oss informerade och försöker ta till oss allt som finns att ta till sig. Men frågan om det här med som vi fick här förut, om de här två hamnar i säng med varandra, vad händer då? Ja, man kan väl först konstatera att det är två stycken väldigt olikartade personligheter, men båda har hög attraktionskraft. Sen är det frågan om de då attraheras av varandra, och det har vi förstått här att i alla fall Slussbacken kanske inte riktigt gör av plan B. Plan B var lite vagare där vad som kunde hända. Men det är väl så att tveklöst så har till exempel Slussbacken väldigt stora kvaliteter, och i ett tidigare skede så var också rådet och tittade på detta förslag inför då den slutgiltiga hanteringen av stadens förslag, inför då de planbeslut som skulle fattas. Och vi kunde ju då konstatera att väldigt mycket av de stöttestenar och uppenbara brister som fanns i stadens förslag var lösta i det Slussbacksförslag som det då såg ut. Och det var också någonting vi skrev till ansvariga nämnder om och ville liksom lyfta, att så var det, titta på detta, här finns ett antal problem lösta. Samtidigt är det ju så att det är lite grann en sån här aha-upplevelse att då nu med plan Bs glasögon få se då att den gällande detaljplanen för Slussen, som är från 35, ger en väldigt stor möjlighet också till att göra förändringar inom den struktur som så att säga finns på platsen idag.
Och det tycker jag möjligen då talar emot det som Jonas Bolin säger, att vi vill inte bygga för historien en plan från 35. Den här planen från 35 känns ju i många stycken väldigt öppen för en framtid som man inte visste så mycket om. Och därmed så känns den ju inte, tycker jag, på det viset som en omöjlig återvändsgränd. Och det man väl också kan säga så naturligtvis är en som utmärker plan B jämfört med både Slussbacken och andra avancerade och väl genomförda alternativförslag, det är ju att plan B faktiskt medger att man kan gå igång med det här utan att ta fram en ny detaljplan. Det gör vad jag förstår inte Slussbacken. Och det är naturligtvis onekligen en styrka i plan B jämfört med Slussbacken. Men var det här kommer att landa och om de här två, vad som händer så att säga, om de hamnar i säng. Jag tror ju att det finns saker i till exempel Slussbacksförslaget som mycket väl skulle kunna inympas i någonting annat som möjligen då kan bygga på den här planen från 35 med den framtidsinriktning den har. Den blickar liksom någonstans bortom året 2000 i de möjligheter som den ger. Så att jag tycker i nuläget är svårt och jag kan inte heller säga att man ska göra si eller så. Det är inte riktigt läge för det än. Men det känns som att de här två förslagen helt klart båda har bidragit till en djupare förståelse för problematiken. Och tycker jag också gläntar på dörren till att det faktiskt finns möjliga lösningar som inte är som på något sätt faktiskt kan vara det som blir hävstången för att komma vidare i den här processen. Tack för ordet. Där har vi en röst till. Ja, jag har pratat förut, men jag envisas med att återkomma till det sjätte förslaget som alldeles har kommit bort i debatten. Och det innehåller ju kolossalt mycket bra lösningar som borde finnas med här. Som till exempel att lägga ner tunnelbanan under vattnet som löser väldigt många problem. Och jag förstår inte varför man sätter igång och gör nya förslag utan att ta hänsyn till en sån viktig trafiklösning. Och det gäller alltså, jag är kritisk mot alla som har talat här idag. Vi har förstått det. Eva Eriksson vill ha ordet. Jag tror att situationen är lite mer desperat än vad vi kanske lätt vill tro. Men jag har följt den här debatten och varit deltagit i den aktivt under flera år. Och följt alla turer som har varit under den här debatten. Och det började ju med vissa förhoppningar, möjligheter, trodde man. Och sen har det kommit då förslag som har varit så dåliga. Att de inte har varit acceptabla, de har varit långt under den kvalitet som den nuvarande slussen har. Och så uppstår då den här situationen till sist när stan väljer det absolut sämsta utav alla de här förslagen som har lagts fram då under senare år. Och av de här fem som då var aktuella när stan valde. Och sen har ju kritiken varit väldigt stark, den har varit väldigt tydlig, argumenten har varit många. Men staden har så att säga agerat så att man har reviderat lite granna, man har tagit bort lite granna, man har gjort hus transparenta så att de inte syns på en modell, men de kommer förvisso synas i verkligheten och så vidare. Och så står man då nu med ett förslag som ju faktiskt är beslutat i fullmäktige, om än med mycket vacklande grund med en väldigt liten majoritet. Men stan är ju fast besluten och kör vidare. Och frågan är då, jag har skrivit flera artiklar som sagt var, jag har förordat Slussbacken. Jag har också varit tyckt att det här förslaget med att gräva ner tunnelbanan är mycket intressant. Jag är övertygad om att man om 10 eller 20 år kommer att ångra eller säga varför gjorde man inte det då när man hade chansen. Men tiden har gått och alla de här sakerna är ju överspelade. Det är väldigt svårt idag att komma och driva den här frågan om att gräva ner tunnelbanan igen. Vad man kan göra är att försöka rucka förslag. Alltså det har ju stött på motstånd nu från olika håll. Och
De argument, jag ser liksom bara att de argument som plan B för fram, de är så pass starka, så otvetydiga, och det handlar om hela den här ombyggnadstiden och det handlar om kostnader. Och jag tror att i nuvarande läge så är det det som kan möjligen hjälpa den här planen. Jag tror att det är helt enkelt praktiskt, realistiskt möjligt just nu att med plan B få stan att ändra sig. Men skulle det vara så att situationen än en gång blev helt öppen, så är det naturligtvis jätteintressant att också diskutera Slussbacken, därför att den har många kvaliteter. Jag tycker den här salhallen till exempel är helt underbar, och jag tycker att den är ju, precis som Jonas Bolin har sagt, det är en mycket finare plats och den har väldigt stora värden. Men man måste också på något sätt se vad är det man kan göra just nu som kan föra framåt och hjälpa den här, som vi alla tycker, katastrofala lösningen som stan har. Jag tror också att Jonas idé inte riktigt funkar i den aktuella situationen, tyvärr. Så ser inte verkligheten och politiken riktigt ut. Det skulle inte förvåna mig om alliansen vilken dag som helst gör en pudel på det här och säger att vi inser att vårt förslag Nya Slussen har så många nackdelar och problem att vi kan inte fortsätta. Det tror jag de skulle kunna säga. Men den fråga som då finns är, vad ska de säga att de gör istället? De måste ha det svaret om de ska göra en pudel. Och då är situationen den att tror de på Slussbacken, då måste processen på något sätt starta om. Men skulle de våga säga att det förefaller vara realistiskt och intressant att pröva en rekonstruktion, då kan man gå rakt på den frågan och börja jobba på den. Om man har en gällande plan som kan bilda utgångspunkt. Så ungefär uppfattar jag situationen. Tor? Så är vi i arbetsgruppen för plan B skulle ju inte önska något mera hellre än att staden sätter igång en bred och djup utredning om möjligheten att använda den gamla detaljplanen. Och vi är väldigt medvetna om att den här idén att man ska riva och återuppbygga Slussen, den är ju den minst originella man kan tänka sig. Jan Olin som sitter där har ju kommit fram till att alla de tunga politikerna på 80-talet, slut under 90-talet, för dem var det här en huvudlinje. Och fram till sekelskiftet så var det ju fortfarande en huvudlinje att man skulle kunna rekonstruera. Sen vet jag inte om det hände någonting i tidsandan som gjorde att det var en enig fullmäktige som förkastade det. Men jag hoppas att den tidsandan kanske har vänt igen. Sen när det gäller förhållande till nysyn på Slussen, så den där tekniska sidan, det här att man ska gräva ner tunnelbanan, det är någonting som jag skulle tycka att en sån här bred och utredning skulle undersöka om man kunde förena det med den gällande detaljplanen, och jag tror att det är möjligt. Alltså att den här nedgrävda tunnelbanan, den ligger i Katarinavägen. Och det är fullt möjligt att man skulle kunna komma fram till, och att man rent av skulle kunna göra så att man återskapar Slussen enligt detaljplanen från 35, samtidigt som man gör så kallade försvarsarbeten för att senare lägga ner tunnelbanan. För att koppla ihop det i ett projekt, då är man inne i en alldeles för lång process. SL är inte moget för en sånt beslut. Så att det är ett försvarsarbete för att möjliggöra detta samtidigt som man bygger upp Slussen enligt den gällande detaljplanen. Det tycker jag skulle vara en bra lösning. Ja, jag skulle vilja säga en sak.
Plan B har varit så rädd att framstå som skönandar för de som har tyckt att Slussen är en vacker plats och att utsikten är väldigt, väldigt viktig. De har ju blivit behandlade som nostalgiker och bakåtsträvare. Nu är det ju så att själva trafiklösningen är genial och den är fantastisk för cyklister, säger jag som är cyklist. Men alla ni som har varit på den här underbara utställningen Konstnärernas Slussen, ni har ju sett också att det är en otroligt vacker plats. Det är en vacker lösning och att den nu inte är vacker beror på att den är så, ingen har försökt att göra den vacker längre utan tvärtom. Det är utsikten och tyvärr är det ju så med Slussbacken att det byggs åt alla håll och kanter. Inte så där jättehögt, men en människa kan inte ens se över en korvkiosk. Jaha, har vi fler synpunkter? Jag tror att en dam här borta var först. Jag undrar bara över livslängden på Slussen enligt plan B jämfört med livslängden om stadens plan förverkligas och vad det i så fall, om det finns en skillnad, får för konsekvenser ekonomiskt och övrigt. Alltså tekniskt sett när man bygger idag med betong och spännbetong och stålbalkar och sånt där, det är ju naturligtvis likadan. Så att där tror jag rent byggnadstekniskt tror jag inte att det är någon större skillnad. Men däremot den stora skillnaden är ju då att eftersom Slussen plan B har en högre kaj mot Saltsjön så kommer det att klara en längre den höjning av Saltsjön som kommer att ske, som redan sker. Så att säga att det kan kanske handla om en 40-50 år längre. Och i så fall så är det kanske lika mycket värt som ett helt nytt bygge av Slussen. Alltså. Man kanske behöver bygga två Slussen med nya Slussen, men här kanske man klarar sig med en. Får jag bara säga en sak sen om det estetiska. Det har inte varit utgångspunkten för det här gänget som har jobbat, utan det har varit att se väldigt praktiskt funktionellt på det. Nu kan ju funkis också vara vackert. Och här har vi alltså en ensemble av en trafiklösning, KF-husen, Katarina-hissen och gondolen. Det där, det är klassisk funkis. Och den fungerar, det är det som är så fint. Och det finns faktiskt de som också kan tycka att det är vackert på det sättet. Men som sagt, det är det praktiska, det funktionella som har varit utgångspunkt. Sen råkar det bli snygg funkis också. Jag skrev för några år sedan en artikel i den kontinuerliga debatt som har funnits där jag påstod att den Slussen från 30-talet tillsammans med Katarina-hissen och KF-husen skulle kunna vara, om vi sköter det riktigt väl, ett potentiellt världsarv. Så unik, så speciell. Så speciell är denna plats, så hög kvalitet har den. Jag blev förskräckligt illa åtgången vid det tillfället. Men nu verkar det ju som om diskussionen har svängt på nytt. Nu kan man säga detta på nytt, vilket är intressant. Däremot så tror jag det är så att väldigt många unga människor idag säger riv skiten, man ska ha nytt. Det är nytt som gäller, det är nytt man vill ha. Och där tror jag vi har en opinionsfråga som är svår också för politikerna att hantera. Och tyvärr är det väl på det sättet att de långsiktiga värden som Jonas talar för och som många av oss andra ställer upp på och tror på, de gillas inte när det kommer till politiska beslut. Då är det de kortsiktiga vinsterna, politiskt, ekonomiskt, på annat sätt, som gäller och som styr. Och då måste man hitta en väg där man kan uppnå sina mål också under de omständigheterna och villkoren. Och där tror jag alltså mer på plan B i dagens läge än jag vågar tro på Slussbacken. Eftersom plan B
det så kan vara så pass enkelt för politikerna att ta till sig som ett svar på frågan vad gör vi om vi måste släppa vår egen plan. Men med det svaret och med det valet så vinner man visserligen inte en nygestaltning, men man vinner ett återerövrande av något som har stort värde. Ja, jag ville bara säga lite om bakgrunden till den här historien som pågår. Ifrån akademins sida, akademin och flera ledamöter har ju under lång tid, kanske 15 år, sökt en dialog i första hand med politikerna för att diskutera förutsättningarna för de tävlingar som har varit utan något gehör. Det finns ju också ett beslut i stadshuset, ett fullmäktigt beslut, att inte gräva ner tunnelbanan. Det går trots allt att göra i samtliga förslag om det finns en politisk vilja för det. Så det kan man säga ett ärende lite vid sidan om. Det där blir ganska kostsamt. Man måste börja någonstans borta vid Mellanskanstull och Skatteskrapan och för att klara lutningen. Men det är ju samma problematik. Men att driva en fråga som politikerna enhälligt har sagt nej till har vi inte känt som framkomligt. Likaså är det med att bevara, renovera eller som det numera aktuella ämnet är, rekonstruera det befintliga slussen. Det har samtliga partier i stadshuset sagt nej till. Att driva den frågan har vi inte upplevt som möjligt för att påverka beslutsprocessen, utan har velat visa på ett alternativt nybyggnadsförslag. Och det är grunden till det treåriga arbetet som vi har arbetat med. Tack. Det arbetet som ni har lagt ner, Mats, Leif och Jonas, har ju väckt stor respekt i akademin, och vi har ju ställt oss bakom det i en situation då det var viktigt att visa på alternativ till de förslag som stan valde. Men det sker ju en förändring i ställningstaganden. Och idag går det att tala om en rekonstruktion. Det går att tala om att den befintliga slussen i grunden har stora värden. Det gick inte för tre år sedan gick det. Och där måste ju vi också inom akademin hänga med tiden och vara beredda att ompröva våra ställningstaganden. Så jag menar att vi ska kunna, nu är jag ute på hal is för jag uttalar vad akademin möjligen ska säga, och det ska jag verkligen akta mig för. Men vem som helst av oss borde i dagens läge kunna driva ståndpunkten att en rekonstruktion av slussen är en möjlighet. Och att man då får lov att riva upp tidigare politiska ställningstaganden är uppenbart. Men det har ju hänt förr. Ja, jag heter Kerstin Wickman. Jag tycker det finns en aspekt i det här som för oss då, som har följt den här processen nu i många år, har varit ganska skrämmande. Därför man har liksom funderat över hur kommer beslut till? Och vad är det som gör liksom att en sån här process som trots allt kostar fruktansvärt mycket pengar och som betyder oerhört mycket för vår uppfattning av vår stad, och alltså vi är ju värden som inte... Som precis som Jonas och Leif säger, de går egentligen inte att räkna pengar, för det handlar om framtiden. Och då skulle jag vilja egentligen att man skulle helt enkelt göra en forskningsprojekt på, alltså man skulle forska nu, vi har ju hur mycket material som helst, visa hur en sån här process har gått till. För jag tycker att framgent vore en katastrof om liksom vår samhällsbyggande och stadsbyggande i Stockholm kom till på dessa väldigt lättviktiga sätt. Där många som, och jag satt ju själv då som suppleant i kommunfullmäktige och sa att om ni bestämmer T-lösningen då har ni låst hela slussen. Det var ingen som förstod det. Och jag tror att, och det säger ju många politiker som jag nu har talat med i olika partier då, eftersom jag har försökt att påverka och diskutera framför allt. Alla har rätt till sina egna åsikter. Men åsikterna ska ju vara grundade. Man ska ju trots allt fundera igenom, man ska reflektera, man ska liksom faktiskt försöka förstå vad det är man fattar beslut om.
Och vi har ju insett att det visste man helt enkelt inte från början. Och det, jag vet ju inte ens om man vet det nu. Det här ämnet är också principiellt viktigt. Och de här frågorna måste alltså upp i ljuset. Och det är ju beklagligt att inte ens journalisterna orkar sätta sig in i det. Men nu har vi den situationen. Och på något sätt skulle man... Ja, man skulle helt enkelt vilja se till att det blev en slags forskningsprojekt eller att man hade några historiker som gjorde en analys av hur allt det här faktiskt har gått till. Det är mitt förslag. Det tycker jag är en viktig synpunkt och den stöder man naturligtvis väldigt gärna. Men den löser ju inte det aktuella problemet riktigt. Jag vet inte om vi kommer så hemskt mycket längre. Är det några fler frågor? Någon som vill ventilera något eller har något genialt att säga? Där då. Hörs det nu? Ja. Okej. Det blir 35 år sedan lämnade jag Stockholm. Jag var med i Stockholms arkitektförening en gång i världen. Som sekreterare och jag var generalsekreterare för Sveriges arkitekters riksförbund fram till 72. Så Stockholm har legat mig väldigt nära. Okej, så är det bättre. Nu hör jag till och med att det ekar. Igår ringde en gammal klasskamrat från studenterna upp mig och undrade om jag kunde någonting om datorer för att hon skulle skicka papper som handlade om slussen plan B till ett antal politiker. Jag är absolut ingen fena på det, men på det sättet fick jag veta om det här. Jag visste ingenting om det här förslaget, men jag fick ju då veta vad hemsidan var. Så att jag gick in och tittade på den och läste och kände det här i Columbia Egg. Och jag satte genast igång och förmedla den här hemsidaadressen till alla möjliga människor som jag kände, bland annat folk som är utflyttade ifrån Stockholm men som har med vårt yrke att göra eller som är ingenjörer och på trafikforskare och sådana saker. Jag skickade så många människor jag kunde och har alltså genast fått ett gensvar ifrån folk som säger detta är möjligt. Alltså det borde vara möjligt även för politiker att kunna acceptera det här. Därför att det här förlorar man inte ansiktet på om man byter åsikt. I och med man kan hänvisa till tidsaspekten, man kan hänvisa till att trafik och sådant inte blir att det är lätt att fortsätta att leva runt omkring slussen, att det fungerar trots byggenskap med det förslaget, för att inte tala om ekonomin. Och det enda som jag reagerar på är att ni säger rekonstruktion av slussen. Det tror jag att man backar på. För då ser de framför sig klöverbladen som jag i min enfald för övrigt trodde var ett byggnadsminne och ett riksintresse som absolut inte fick röras. Så har jag trott när jag lämnade Stockholm för att arbeta utomlands och på andra ställen i landet. Det är precis vad det är. Ja, men det är tydligen inte tillräckligt skyddat för det, att det ska bli ett skydd. Utan man kan sparka på det och vända upp och ner på det. Men om man säger att inom den gällande detaljplanen kan man åstadkomma en förändring som håller även i framtiden. Och det tycker jag det förslaget har visat. Dessutom, det som slussbacken, det har jag såg precis just innan detta möte, så såg jag det här inne. Jag hade ingen aning om att det fanns det heller. Men det finns kvalitet i det, så att egentligen så hoppas jag att det skulle kunna gå att få någon slags samordning mellan projekten. Tack så mycket. Har ni fått många uppmaningar att vänslas med varandra här? Och hoppas att ni håller en dialog och vi ser vad som kommer ut ur det. Och så får vi väl alla ge oss på de sociala medierna och sprida kunskapen om vad vi tycker att politikerna ska fatta för kloka beslut. Och därmed tror jag vi får avsluta kvällens övningar. Tack för att ni har kommit och lyssnat och deltagit.